flygflottiljen. Helikopterflottiljen bildades 1998 inledningsvis som en lednings- och samordningsresurs för arméns, marinens och flygvapnets helikopterförband. Sedan 2002 har dessa slagits samman till ett förband benämnt Försvarsmaktens helikopterflottilj. Spännvidden på de uppgifter som helikopterflottiljen ska kunna lösa är stor och innefattar såväl markoperativa som sjöoperativa uppgifter. Uppgifterna ska kunna lösas både nationellt och internationellt. Vaktstyrkan ni ser tillhör 3:e skyttekompaniet som utbildas på Kvarn utanför Linköping. Vaktstyrkan består av officerare och värnpliktiga ur andra skyttebataljoner. Samtliga värnpliktiga ryckte in i januari och rycker ut i december i år. Högvaktsarna ska fortsätta. Oh!